Tjena, Niklas här. Välkomna till Vintugg. Jag står här idag med Kristoffer Robin. Yes, tack, hej. Vi ska idag prata lite grann om vad äter vi till vinet. Och vinet idag är från Italien. Vi har med oss en Prosecco. Härligt. Vi har ifrån producenten Rufino. Vinet är då tankjäst, så kallad på Charmat-metoden. Så vi ska se här vad de har bubblat ihop. Ja, tack. Varsågod. Oj, oj, oj. Mm. Fantastiskt. Härligt. Och vad hittar vi nu på att äta till det här vinet? Ja, men vad gör man till Prosecco? Bubblorna. Framförallt, jag tycker de ska få jobba. Det är mycket frukt, det är mycket tropisk frukt i. Det är meloner, det är citrus. Vi har liksom maträtter med frukt i. Vissa älskar det, vissa hatar det. Vi har flygande Jakob som ett bra exempel. Det är en vattendelare om inte något liksom. Men på senare år, speciellt i kombination med vin, har jag lärt mig att det går att göra väldigt enkla, härliga och friska sommargrejer med färska frukter och vin. Jag har använt mig av två olika sorters melon. Cantaloupe och en klassisk honungsmelon. Skinka, salt, peppar och olivolja. Vi har salt i skinkan också, men där får vi även in lite fett. Fettet tillsammans med vinet, det blir en annan dimension. Vi har olivoljan, vi har myntan, det kommer fräscha upp och pigga upp. Jag tror att sommarfräscht ser fantastiskt ut. Ja, men gärna, tack. Du är härligt. Jättefräscht. Sältan, oljan. Ja, jag tycker det är sältan som gör det. Ja. Hade vi inte haft saltet på det, hade varit en fruktsallad. Då blir det lite efterrätt av det. Ja, men precis. Ja. Och lite peppar på också, peppar så blir det också på. Lite... Ja, men verkligen. De hittar ju varandra. Ja, det gör de. Kan ju kännas lite sådär, men samtidigt tänker man Italien. Mm. Vinet från Italien känns ganska italienskt där från också. Och där det kommer från, antagligen fanns det en tanke från början att det ska kunna funka. Absolut. Där har du verkligen fått till. Super. Vad härligt. Kul. Magiskt. Tack snälla. Tack själv. Vi tackar Kristoffer Robin för idag och vi kommer att komma tillbaka, så passa på och följ oss på Vin och Vin. Så tack ska ni ha. Hej, hej. Tjena.